This is how I roll. Hej allihopa. Idag ska jag vara med. Det känns jättebra. Det känns jätteroligt att få vara med. Tack för att jag får vara med. Ja, jag heter Petra. Ja, jag är Nathalies assistent. Jag har jobbat med henne i 3 år. Ja, jag var 18 när jag började jobba. Vadå? Liten bebis. Vad ska vi göra idag? Idag ska vi testa läppstift. Vi har två, du har fått hem 2 läppstift här från Nalm Cosmetics, tror jag det heter. Nu, Nattis kommer skriva ner det någonstans. Den här videon är för att testa hållbarheten och se om de håller så som de har lovat. Eller de har väl lovat att eller jag vet inte, men du har lite problem med att hitta, du har inte hittat den perfekta läppstift, en perfekt läppstift, så Nattis, du letar efter en perfekt läppstift som håller även fast man dricker, och så du ska testa också, du ska göra och prata, exakt. När vi provar kommer jag också S V. Ja, medans vi provar så kommer jag svara på frågor som ni har ställt på din Instagram om jobbet. Om hur det är att jobba med Nathalie och jag vet inte om jag säger Nathalie eller Nattis nu. Jag brukar se, ska jag säga Nattis? Okej, jag ska säga. Det här är den första vi ska testa. I färgen peach. Du älskar rosa. Så att det här kommer, du kommer älska den här. Hoppas om den håller. Och det är en V U. Ja, det är en vegansk. Wow. Alltså jag vet inte, ska jag göra så? Nej, vänta. Så. Men nu blir den så det. Gud, vänta. Så det här är den första som vi ska testa. I färgen peach. Jättefin, kolla. Och förpackningen också. Det är så här, den är typ matt. Ser du förpackningen? Du tänkte på det, ja. Ska vi testa? Den luktar gott. Okej. Just so you know. Det här är den första som Nattis har knapparna i färgen peach. Vad tycker du om den? Jättefin, ja. Jag tycker den är skitsnygg. Jag älskar den färgen. Alltså det är så här, hur känns den på läpparna? Och den luktade jättegott. Den känns väldigt M L Mla Mla Matt, nej L, aha, lätt. Jag bara, den känns lätt att ha läpparna. Första frågan, vad är det bästa med Nathalie? Det bästa med Nattis är att du, alltså vi har roligt, du är skön. Men det är typ, alltså din... Vi har åkt bort, ja, alltså vi har rest. Det var skitroligt. Ja, vi var i Ibiza tillsammans, när var det 2018? Och bada och hade festade och allting, ja. Det var jätteroligt. Det var din bästa resa, ja. Ja, det var en av mina bästa resor också faktiskt. Känns det mer som att ni är vänner eller som att ni är kollegor? Det känns som, ja, vänner, 100%. Kollegor, ja, det finns inte ens på kartan. Nej, så vänner, ja, alltså, systrar. Du ser
till mig. Min lilla... Ja, du ser mig som lilla syster. Ja. Mm. Alltså vi frågar jag frågar dig om råd, du frågar mig om råd. Alltså vi har värsta låna. Ja, vi lånar kläder från varandra och allting. Ja, som systrar. Prata om. Pratar om problem, pratar om killar, pratar om. Ja, exakt. Ja, när jag jobbar så brukar vi prata och umgås, för jag jobbar inte så ofta, utan jag pluggar som Nathalie sa här. Hur var det att lära sig kommunicera med Nathalie? Vadå? Ja, det gick väldigt fort. Jag minns att, jag vet att det brukar vara 2 introdagar, men jag minns att jag bara behövde ha typ 1 introdag. För att det gick skitbra redan första dagen. Det gick jättebra första dagen och vi, jag förstod, Bara man vill, så länge man vill och så länge man vill så går det. Det är många som kollar på din YouTube. Som brukar förstå. Och du har aldrig träffat dem. Det går väldigt fort. I början kan man tänka så här, det är många som tänker så här, hur förstår du det är många som har såna fördomar, men var med Nattis under 1 timme bara. Ni som har följt Nattis på YouTube förstår ju säkert 100% vad hon säger. Så man förstår väldigt snabbt. Det här är den andra i färgen. Den är röd. Kusan heter den. Den gick bort. Ser du? Under läppen. Nej, jag tyckte peach var finare. Jag tyckte peach är bättre. Det är alltid jobbigt med rött. Jag lyckas själv aldrig få det så bra ut. Det var en jättefin färg. Är det ni assistenter som får byta Nattis mensskydd? Det är hon som byter dem. Och oavsett. Hur länge? Hur du gör? Så är det du. När man trivs ihop måste det vara ett ganska drömmigt jobb. Det är också viktigt. Att man förstår att det är ett jobb. Också, ja. Så vi har en jättebra vänskapsrelation. Men det är ett jobb i slut. Självklart, man ska ju alltid trivas där man jobbar. Jag hade ju inte jobbat här ifall jag inte trivdes. Det är självklart att vi trivs ihop. Har jag svarat på hur länge har du jobbat hos Nathalie? Vad är det bästa vi har gjort ihop? Jag skulle precis säga det. Det bästa vi har gjort ihop, det är resan till Ibiza. Vi var där, när var det? 2018. För 2 år sedan. Under sommaren. Och det var... det var jätteroligt. Och det var så varmt. Den här. Du vet inte. Du tror typ 2 av 5.
Men alltså det är inte, jag vet inte, det känns bara som att den höll bättre också. Eller? Alltså för att man såg ju ändå skillnaden på färgen och dina läppar. Och jag tyckte att den höll efter att jag hade druckit, men jag tycker inte den röda. Det ska ju säkert vara samma liksom, alltså samma ingredienser och sånt, men det kändes inte. Vadå? Inte är nu, kanske måste te. Oj, torka. Det kanske är att den måste torka innan. Ja, vi vet inte vad det var allt för den här videon. Om ni vill ha en till sån här video så får ni tumma upp. Yes. Ska vi se. Nu är klockan typ 11:30 så att och du är jättetrött. Ja, jag med. Lisa. Vi ses. Vi ses. Nej, vänta, vi ses i nästa video. Hej då. Det kommer